Match två i kvartsfinalserien mellan Sirius och Storvreta. Sirius som ville komma upp i prestation efter 11-3-förlusten i det första mötet. Och Storvreta ville såklart utöka till 2-0 i den här matchserien. Det var Storvreta som skulle öppna matchen bäst målmässigt. Och det i den första perioden när vi hade spelat 9:49. Henke Stenberg prickar klubban på Jimmy Pettersson. Men tre minuter senare ungefär, ja, då skulle kvitteringen komma. Jocke Olsson gör det där på ett snyggt sätt. Hittar in i mitten till Johan Eriksson. Och då var det alltså 1-1 i matchen. Här tyckte Tobias Gustafsson och delar av publiken att den där bollen var ju inne. Vi pratade med Gustafsson också som menade på att den där tog i innerstolpen. Inget mål blev det då, men Gustafsson skulle få sin revansch. Här satt istället 2-1 för Storvreta efter 9:36. Frislag Sirius och Stenlund, han följde Stenbergs exempel och prickade klubban på lagkamrat Johan Wid som stod där och styrde in 2-2-bollen. I den andra perioden hade vi ett skott där för Rudd också, och när vi flyttar oss till den tredje perioden, ja, då var det väldigt nära att Jocke Pettersson kunde få in den där bollen bakom Klintsten. Inget mål där och inget mål under förlängningen heller. Och då blev det ju sen sedermera straffar som ni förstår. Och Erik Storgård satte dit den första bakom Klintsten. Micke Jansson spelade inte en enda minut i matchen, men när det kom till straffar då fick han komma in. 19-åringen, han satte den och då var det 1-1. Sen var det Jesper Berggrens tur, han satte även sin och Storvreta gick upp i en 2-1-ledning i det här straffavgörandet. Och Robin Nilsbert, han gjorde sitt också. Hittade in med den bollen bakom Tobias Steineck. Och då var det Jocke Olsson som ställdes mot sin tidigare lagkamrat Viktor Klintsten som räddade den bollen. Storvreta vinner med 3-2 och går upp i en 2-0-ledning i den här kvartsfinalserien.